Kapitel 113 Gryningens herre I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn bi Säg, jag söker skydd hos gryningens herre min Mot det onda i det som han har skapat Och min mot det onda i nattens tätnande mörker. Mot det onda från de som blåser på knutar. Och mot det onda i avunden från den som avundas.